Hej på er och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag får ni hänga med på mässa. Det är nämligen en skönhetsmässa i Älvsjö som heter Academia som jag och min kompis Sabina ska gå på. Så det är dagens planer och ni får hänga med. Så nu är vi vid mässan och jag har mött upp Sabina som var väldigt tidig. I tid. Ja, en timme. Ja, det var fan duktigt. Jag brukar aldrig träffa människor som är i tid. Jag brukar aldrig träffa människor som är i tid. Jag är alltid en timme. Så det var väldigt nice. Så jag kom prick 10. Men nu ska vi gå in här. Kika. Men du, den där ritade du med på väggen igår. Så den får du inte ha. Nej. Hur är det, tokis? Så, när jag är hemma från mässan så jag tänkte bara visa upp lite av det som jag... Vi börjar med en highlighter från ett märke som heter Puro Bio Cosmetic. En jag ska se om jag får ut. Jo, så. En rosa highlighter. Rosa. Rosa. Ah, ska du swatcha? Ah, fint. Fint. Kom, ska du titta här då? Det här är till dig. Kom, titta.
Vill du kolla här i då? Nej, det är inte godis. Men det är vitaminer. Det är såna apor som du har. Det är apan. Mm. De är det. Och. Nej. Badskum. Åh, oh, nej, det är så. Det är apor på. Och. Shampoo. Åh, oh, titta. Och. Hudcare. Så det var alltså... Ja, visa. Ja, precis. Hudkräm från Monkids. Det är en tråd, det är en grossa. Ja. Och badskum. En dusha. Ja, man kan ha det när man duschar. Och shampoo. Och såna här multivitaminer, apor, som du brukar säga, Gunnar. Wow, titta där. Ja, titta där. En bok. Och kolla här. Godis. Godis. Och sen så fick jag... Senaste numret av Daisy Beauty. Och Daisy Beauty Professional. Ta-da! Och så fick jag lite en typ handmask, som en sheetmask fast för händer. En ja. Så här ögonmask. Lite sheet masks. Du kollar bra. Sån här blackhead mask. Och så lite tester på något. Ja. Något annat märke. Den här kan du få nu. Det är en apa. Apan. Så fick jag massa prover på Glam Glow masker. Och sen så fick jag en hudkräm från ett nytt märke som heter Hynne. Med hyaluronsyra. Sen efter vi hade varit inne på Akademia-mässan så gick vi in på Allt för hälsan och Stockholm Food and Wine. För att det ingick också i inträdet. Och där fick vi också lite grejer. Lite salami-chips. Mer salami-chips. Sen fick vi två flaskor alkoholfritt vin. En sparkling och en ett båda var sparkling. Vad du vet vill äta. Vill du ha den? Sen så fick vi knäckebröd. Mer salamichips. Sån här Noah-dryck. Festis. Och plopp. Och ja.
Det var allting som vi fick på mässan. Var den där god? Kom. Kom. Gå. Var den smarrig? Var den god? Den där skallen. Det kom ett bud. Du ringde på den? Ja, man blir alltid lika rädd när du ringer på dörren. Ja, man bara okej, är det någon konstig granne som vill man? Det är inte till mig. Det är till dig. Det är till mig? Ja. Grattis på försdag, önskar Jack Black. Jaha. Från Ice. Gud vad snygg. Vad coolt. Mm. Ska jag få öppna? Ja. Turbo wash. Den är nice. Min stora till slut. Beard lube. Nice. Ansiktsskrubb, antar jag. Ja. Facial scrub. Lip balm. Lip balm. Och en deo. Nice. Nice. Tack, Ice. Jag har ingen aning att det ska vara för mig. Det var ju skit kul. Första paketet. Jag ska också med mig sociala medier. Det är riktigt. Hur länge har du sagt det? Sen tidernas begynnelse. Nice. Hörrni, jag tänker att jag avslutar vloggen här. För att jag ska inte göra så mycket mer idag. Jag tänkte bara chilla lite nu. För jag är lite seg. Och sen Hampus är iväg och köper kvällsmat. Vi ska käka baguette, räkor och aioli. Smarri smarr. Nej, så vi kommer nog bara köra liksom chill resten av kvällen och mysa. Mysa. Men jag måste berätta en sak. Jag håller på att bli galen. Jag hade ett kuvert som jag behövde posta. Och så hade jag med mig det idag. Och så glömde jag såklart bort det. Och så tog jag ur påsen. När jag höll på och gjorde, när jag visade upp vad jag hade fått för grejer under dagen. Och sen när Hampus nu skulle åka iväg till affären. Så bad jag honom att ta med det så att han kunde posta det. Och jag hittar inte brevet. Alltså jag letade exakt överallt. Och jag bara... Alltså, rent logiskt så borde det ligga, vi har en sån här korggrej i hallen. Så rent logiskt så borde jag ha lagt det där för att då ser jag det när jag ska iväg. Men det var inte där, bara letat som en galning. Sen hade jag ju vikt ihop de här påsarna som alla grejerna var i. Och lagt upp dem i ett skåp där jag har de här... ja, sådana där lite finare papperspåsar eller vad man ska säga. Nej, men jag öppnade till och med så här typ kylskåpet. Bara, har jag lagt i kylskåpet? Är jag helt dum i huvudet? Han bara, men du har inte lagt det i bland påsarna då? När du la upp påsarna? Öppna skåpet. Och jo, då har jag lagt den där bland påsarna. Så jag är så virrig. Hoppas att ni tyckte att det var kul att följa med idag. Ja. Gud, jag fastnade. Jag hade i alla fall jättetrevligt. Det var kul att träffa Sabina. Och vi har sagt att vi ska börja träffas oftare. Så det är jättekul. Ja. Tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video.